Jätteguldet, hur känns det? Ja, det känns riktigt bra, otroligt skönt att vi lyckades kamma hem guldet här. Det var en tuff sista match här i värmen, men riktigt skönt att vi lyckades. Ja, hela turneringen har varit tufft, men vi har lyckats vinna alla matcher. Och ja, då vinner man turneringen också, så det är riktigt kul. Verkligen. Vad är anledningen till att ni har vunnit 7 raka matcher? Ja, det är svårt att säga, men vi har haft egentligen alla matcher utom finalen har vi haft ganska bra mottag och anfall och så. Det var lite tuffare i finalen, men då lyckades vi istället ta mycket försvar från deras anfall som vi kunde vinna då. Ja, exakt. Så vårt egna anfallsspel helt enkelt har varit väldigt stabilt och så, och då blir det svårt för de andra lagen att hänga med oss poängmässigt, så väldigt mycket tack vare det skulle jag säga. Ja, vill du säga något till svenska folket? Ja. Hur glad är ni när man tar VM-guld? Yeah!